Hallå, det är Peggy. Ja, hej, det är Sara från Musikguiden. Hej! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Jag mår jättebra. Du, hade du kunnat tänka dig komma till Sverige och Partille den 21 januari? Ja. Och då är det? Ja, det är jag. För att du är ju nämligen nominerad. Till vadå? Till årets nykomling. Va? Ja. What? Vad ja, coolt! Det What? Peg Parnevik, du är nominerad till årets nykomling i P3 Guld som går upp den 21 januari i Partille i Göteborg. Oh my god. Så coolt. Jag är så förvånad. Jag tycker att men så här, det finns olika sorts såna här, så här galor, men P3 Guld, det är så himla coolt. Det är så stort tycker jag. Det är så coolt. Guess what? Vad? Vi ska alla åka till Göteborg i januari för jag är nominerad till årets nykomling i P3 Guld. Nej! Tack, tack, tack. Ja. Hon sa att hon har bok, hon kan boka biljetter till alla oss. Va? Lycka mig med! Ja! Ja. Hela familjen, alltså alla er. Grattis! Tack, det är så coolt! Älskling, hur stort är det inte att Pegga blivit nominerad? Det är fantastiskt. P3 Guld, årets nykomling. Jag är så stolt att jag spricker. Åh, lilla gumman. Får man kramas lite? Vi träffar ju massa artister genom åren. Som en... Och det släpps så mycket låtar och så mycket artister som kommer fram. Och så att våran dotter Peg då blir nominerad. Det är ju helt otroligt. Jag är nominerad till årets nykomling, P3 Guld. På riktigt? Va? Åh, oh, vad coolt. Det är så coolt. Vad coolt. Jag vet.